Jag vet varför många killar ljuger om sin ålder. En kille kan brösta en minderårig tjej. FBI, open up! Vem gav dig körkortet, bre? Tjena, tjena allihopa och välkomna till en ny video. Så som ni ser så är vi inte i något kontor och spelar in våra videor som vanligt, utan det här är en karantänvideo. Ja, bad. Vi är locked up, mannen. Jag har känt mig lite sjuk alla en vecka bara. Jag vill inte gå ut till skillnad från andra och smitta. Så jag tänker på min hälsa och på er hälsa också. Ja, man tror ska jag göra någon skärmen, va? I alla fall, så vi alla sitter inne. Fri oss, bad. Istället för att inte göra några videos alls så bestämde vi att ta det här live med varandra. Hoppas de gillar det. Men bäst för dem att de ska gilla det, mannen. Annars du skulle vara AFK en hel månad, bre. Fucking hell, bre. Uppskatta. Så det är det i alla fall. Vi skulle egentligen vara AFK en hel månad fram till juni. Men vi ska spela in här istället. Vi har stora grejer på G. Stora och starka grejer. Ha? Jag bara låter lite fel, jag fortsätter. Det är bara att bita ihop. Och vänta bad. Så idag ska vi i alla fall svara på era handikappade problem, helt ärligt. Jag har läst några stycken, de är helt sjuka. Vissa är jättesvåra. Det viktiga är att vi inte är professionella. Det här är bara våra åsikter. Ingen ska ta det jätteseriöst. För det är såhär, vi är inga psykologer eller något. Vi gör vårt bästa bara. Så om ni behöver hjälp, om ni har yani, allvarliga problem där hemma och ni behöver hjälp, så kan ni alltid söka till professionella som BRIS, sjukhus, apoteket och grejer. Tror du Grekazo eller? Ja, bad. Let's go champ. Frågar åt en vän. När jag var liten så brukade jag ta pengar från morsans plånbok för att kunna gå ut med mina vänner. Nu när jag har blivit äldre och vill betala tillbaka så kan jag inte för att det är haram pengar. Hur ska jag göra? Kan ni snälla hjälpa mig, grabbar? Ja. Alltså, vad jag tycker, eftersom du har baxat, då du lämnar tillbaka i smyg. Jag vet inte hur gammal du är nu. Alltså men, att han är äldre. Vad vill säga, jag har fått ett nytt jobb. Då kan den ge en del av sin första lön. Visst, jag förstår inte. Han säger att det är haram pengar. Yani han becknar. Samma, valla. Jag tänkte det enda jag fick hjälpa honom med det och tvätta pengarna så de blir rena. Det är tanken som att gå och ta pengarna bara. Försök fucking fixa pengar på ett halal sätt och lämna tillbaka. Valla, det där är min... Lämna inte bara, bro. Lev bara, ja. Lachre, det är din morsa. Man tror det är vem som helst, ja. Nej, hon har ändå säkert fått sus hela sitt liv, ja. Nej, jag tycker att på Gud lämna tillbaka, valla. För när du lämnar tillbaka, du kommer få klippet så mycket tillbaka. Sant. Lightning strikes. Vad betyder det när en kille ena dagen är kärleksfull, sen inte känner dig dagen efter? Ett ord bara. Kåt. Låt mig inte svara på det. Antingen du som tjej har sagt något fel till personen, eller personen har andra guzzar han snackar med just nu, tyvärr valla. Du ska inte ge upp bara för det, du ska skina. Valla, du ska försöka få alla de andra guzzarna bli så här i din position som det är nu, förstår du? Så du ska vara alltid nummer ett. Bara för att personen alltså, svarar inte på dig på ett bra sätt betyder det att han inte vill ha det. Han vill bara se mer av dig, valla. Det funkar i båda, alltså, som tjej som kille. Exakt, eller personen bara går igenom tuffa grejer. Ibland på Gud, även om man har märkt, men man brukar ofta skriva sig under helger. Sen när veckan börjar, då man blir lite så här mer offline. Men det är för att man jobbar och sånt, det är inget illa menat. Så därför, kommunikation är det viktigaste. Ta det med personen. Grejen är nu i det här fallet, det är så här, det är mest... Alltså det som är obvious är så här, om personen är kärleksfull från ena stunden. Och sen har fått något av dig, och sen inte är det. Då det du men vet du, nej, det där du la till det där, med att få någonting av dig. Personen har inte fått något av personen, utan det är bara varit kärleksfull. Och sen ghost från ingenstans. Mm. Det är normalt, det händer valla. Men det är alltid för någon anledning, så fucking ta det med personen. Snacka valla. Antingen du tar det med personen direkt och säger, ej, vad händer? Lallar du med mig eller inte? Yani, tar du mig på allvar eller inte? Jag vet inte vad hon är ute efter heller. Men om hon är ute efter något seriöst, det är bara att ta det med personen. Se vad händer bara. Lallar du med mig? Alltså. Exakt, det är viktigt. Alltså det brukar alltid vara lösningen på allt. För om du är tyst, du börjar så här, bygga upp egna historier. Hur fungerar min killar på Gud? Förstår inte. Kan ni hjälpa mig? Fatta. Ett stör inte oss när vi lirar.
Två, håll inte saker inom er. Jag hatar guzzar som explosiva atombomber. Fucking Hiroshima, alltså. Jag hatar det där, valla. Det är nära, hur mår du? Ja, det är bra. Du mår inte alls bra, bre. Säg vad fucking, vad som finns här inne, valla. För det är de här, de sparar, bror. Ja, var inte kryptiska. Bror, efter en månad. Hon börjar droppa saker. Alltså, de är äldre än fossiler, bror. De är äldre än dinosaurieben, bror. Hon börjar gräva. De touchar Australien. Nej, men du gjorde så här till mig på en fredag klockan 13. Vad hände då? Vad hände då? Alltså, du öppnade fönstret när jag sa att jag fryser. Exakt. Mamma, lätta på dig, jag kan det. Tjus, bror, det är 30 plus grader ute. Det är så små, små grejer de håller inom sig. Och de staplar upp det bara. Och det påverkar. Grejen är vi... är raka på sak. Vi är alltid så här. Eller inte alla. Vi är raka på sak, yani. Förstår du? Vi vet. Om vi känner något. Hallå, ej. Vad är det du gör? Vi ser det på direkten. Hon, det är mer så här. Hon tar det hellre med sina vänner. De låter de där ormarna whisper i hennes öron. Utan att säga audubilla med shaitanrjus att de går ifrån. Utan hon fortsätter lyssna på dem. Hon tar emot hon tar in dem, bror. Hon tar in dem. Sen, när de har hypat henne. Så sitter här i mitten. Alla de hypar. Nah, fuck asset. Skit hypat. Så hon kommer till mig. Lyssna, du har gjort fel. Allt det här börjar. Det är huvudvärken. Sen är det väl snacka med dem. De är två hamstrar. Alltså du vet, oftast. Man är bara fett hjärndöd. Sån grabb. Yani, du tänker inte. Den här tystheten jag har. Hon kommer spekulera 100 olika saker. Bara för att en dag du är tyst. Yani, du softar bara. I hennes hjärna hon tänker. Ja, han är så. Han tänker så. Han vill lämna mig. Han är otrogen kanske. Han är kanske det här. Han älskar inte mig längre. Jag är trött, ja. Jag vill bara chilla lite. Det är alla är olika, men de flesta är så, alltså de är bara simpla, valla. One plus one is two, bara. Min mamma vill att jag ska gifta mig med en kusin som är jätteful. Vad ska jag göra? Alla been there, done that. Det går inte att fly. Jag säger så här, det här med att gifta sig med sin egen kusin, han dör, kolla, jag har aldrig fattat det, jag kommer aldrig förstå det heller. Bro, det är standard. Jag vet att det är standard, men bror, yani, ni är redan en cirkel. Och ni ska bli en mindre cirkel. Expandera, bror. Andra, bror. Alltså grejen är, tanken bakom det där, bror. Jag har fått förfrågan, men jag duckar den, bror. Jag säger aldrig i livet. Det går inte. Men det är mer av att föräldrarna vill hålla det till det som är bra. För de tänker alltid, ja, den här kusinen är bra för att det är en bra familj. Så man vet redan att familjen är bra. Då man tänker, ja, men dottern är också skitbra. Så vi tar bra med bra. Det blir mycket bra. Exakt. Ja, man förstår tanken, men det är ändå så här, det är fett gammalt. Alla det offside tycker jag. Låt oss säga att det inte var hennes kusin. Och det var en full kille. Ja, men då kan ducka han. Fast det här är kusin. Det går till familjen blandade, bror. Hennes föräldrar borde vara förståeliga. Våra föräldrar förståeliga. Ett kan säga, vet du vad, jag är inte attraherad av han. Även om det är en bra kille, måste det spela på båda sidorna. Ja, ni förstår dem. Och ändå säga emot. För om hon bara säger emot och inte förstår dem. Mr. Gustav har inte lika enkelt som oss grabbar, bror. De har inte lika enkelt. Men det här är deras dotter. Hon kan säga, ja, men vet du vad? Vill du bara kasta mig till en familj som du tycker är bra? Exakt, då kan säga, håll käften och brösta. Det är så de är, bror. Jag förstår det så, men då hon förväntar sig till morsan, valla. Jag tycker enkelt att ljuga, valla. De säger till hans föräldrar, nej, jag har hört att han har legat med 10 andra guzzar. Jag kan inte bror. Jag har sagt att han är största året, han har klamydia allting. Bror, man kan inte ducka den, valla. Alltså, anledningen till att hon ställer den frågan är för att det är kusin. Det är enklare för oss, för om vi ser något, vi kan se emot. Guzzar kan inte, det blir en, alltså, valla, det blir en höger sen en vänster. Jag lägger den här, om det blir problem mellan oss, det kommer fucka familjen. Och jag pallar inte med det huvudvärken, det ligger den där smarta. Ja, det där också. Alltså bro, det du till den här frågan, man ser också kommunicera bara. Det är olika situationer med olika människor. Yani, hennes sits, de kanske förstår. De blir såhär, okej, vi fattar, vi vill att du ska vara lyckligt gift. Kommunicera bara, det är den enklaste lösningen tycker jag. Jag är 20, snackar med en tjej som är 29 och hon tror jag är 29. Hur ska jag säga sanningen? Brackan, jag har varit i din tid. Går så långt som det går med mig. Nej, men träffa Shono, var dig själv alltid. Vi får snacka om tiden, det finns så mycket annat att snacka om, okej? Okay? När du har fått henne på din sida, när hon börjat gilla dig, då du säger till henne, vet du vad? Jag är inte 29, jag är 20. Och sen hon exar det tyvärr, valla. Max 5 träffar. Ja, bästa tipset. När det väl kommer till kritan sen. Om hon är dödskär i dig. Om ni inte har börjat prata än. Om hon frågar igen. Du säger bara. Jag har iPhone. Det var autokorrekt. Hur bror? Är ni en nolla den här, bre? Det uppmuntrar hon till att ljuga, valla. Vad händer, grabbar? Dåliga förebild, valla. Dåliga. Om du inte vill uppmuntra, om du känner dig läge att berätta, berätta på Gud. Nej, nej, nej. Det blir baserat på en lögn. Jag tycker det är fel, Ola. Vem träffar Dakhri? Vadå baserat? Vad är det som baserat? Du har inte ens byggt upp en grundland. Nej, jo! På Gud, jag förstår han.
Så det är inte så att han är fucking 18 eller 17 eller så här, inte ens byxmyndig. Han är 20 bast bram och han kanske vill ha en äldre. Hur ska han få en äldre om han är själv 20? Guzzar som inte ser att en kille är inte 29 men är 20. Då det är hennes fel, wallah. Hur blind kan mamma vara, bror? Ja, nu du är 29 bast, Josef. Och sen tjejer till dig. Hon är alldeles här 29, hon är 20. Kan du inte se det på hennes beteende, eller? Jo, självklart. Man vinkar och allt det du... Men, som kille, för att du ska göra rätt ifrån dig, berätta sanningen efter max 5 träffar. Ja, man ska ljuga en viss period bara, är det det du säger? Ja, ja exakt. För att komma så här vibe och sånt. Wallah. Jag backar dig, Mannen, jag backar jack shit, mannen. Vad ska du bygga upp ett förhållande på en lögn? Vad har en dejt eller fem dejter med att göra? Lugn är en lugn. Om personen inte ger dig ett försök, då det är inte meant to be. Du kan inte tvinga dig till att det ska vara menat. Jag tycker att man ska dra en sån might. Dyrka CC, jag råkade skriva fel. I alla fall, slutet av dagen, det viktiga är att vara ärlig. Det finns jättemånga nollor uppåt i din ålder som du kan ta. Skit i 29-åringen, bror. Låt henne leva sitt liv. Man, hon vill lyfta sig bre. I hans fall, walla. Bro, säg bara att du sa fel eller att du vågade inte säga din ålder. Wallah. Ärlighet, wallah. Säg jag vågade inte säga det för jag ville ge oss en chans. Ät bajs en dag. Hon kommer kasta bajs på dig. Men sen det kanske vänder sig, wallah. Wallah, stå så här. Jag vet varför många killar ljuger om sin ålder. En kille kan brösta en minderårig tjej. Men en tjej kan inte göra det. För ofta tjejer som gör det verkar vara typ desperata. Det är inte fel, jag tycker ni borde göra det. Men många tjejer snackar ihop med varandra. På gud, alltså när de träffas här, de har deras tjejkväll. Det är den här, vänta, va? Snackar du med en 20 bast? Du har full koll på det där, va? Hur blir man lika fet som er? Jag tänkte, du kan fråga Hassan. Jag tror frågan till Hassan. Fråga han som dricker vatten. Ska se hur man blir det? Fucking lev livet bara. Måste snälla ta fram det du har på ditt skrivbord. Snälla visa mig den. Det här är inget samarbete med kexchoklad. Vad visste du? Visa chokomoment. Har du kvar dem eller har du ätit alla? Säg ooo. Jag har problem med alla. Är jag problemet? Nej. Vad är det som har problem med alla? Alltså typ jag har problem med dig, jag har problem med Hassan, jag har problem med Sergeant, jag har problem med Sid, jag har problem med allihopa. Så han frågar om är jag problemet? 100%. Ja, det är ju demokrati bro, om det är 100 personer som inte gillar dig. Bro, du är stukad. Nej. Det är inte de som inte gillar mig, det är jag som inte gillar dem. Juicy, du har problem med alla. Och sen du tänker så här, är du problemet? Bro, du är problemet. Om du har problem med alla, vi säger nu du har problem med mig, okej? Okay? Alla dina vänner gillar mig. Då du fucking problemet. Okej, men måste vi se så här till exempel. Hassans problem. Alltid när jag ska plocka han. Han kommer 10 minuter för sent. Det där är mitt problem med han. Jag tänker i huvudet. Ej, det där han är fett jobbig bre. Man är kolla han. Vad fattar han är? Jag åker hela den vägen. Jag ska plocka han och allting. Vad menar han? Han kommer 10 minuter sen. Fett respektlös. Du till exempel. När vi är med varandra. Ja, du vill umgås respektlös. Du är alltid så här. Du går in i mig personligt. Fastän det är driv. Du säger till mig. Ja, du har fett stor näsa och allt det där. Och jag tycker det är jobbigt. Och det är ett problem för mig. Så problemet hos mig då? Bro, vi är människor. Vi är inte fucking profeter. Alla har nackdelar alltså. Jag har också nackdel med dig. Men det är inte så att jag har ett problem med er. Vet du vad problem är? Jag har problem med alla. Jag tål inte alla. Det är som menas. Ja, men då är det fel på mig. Då är det fel på alla. Känner du inte så ibland? Du går runt och säger du har problem med alla. Då är det så här, du är bara fett negativ av dig. Kan du inte se det positiva i personen, eller? Om det finns något positivt då. Om negativa väger mer än det positiva. Bror, jag ska ge dig den nakna sanningen. Nej, okay. Inget sånt, bror. Det är minderåriga som kollar. Om du har problem med allting du stöter dig på. Bror, det är någonting fel i din hjärna. Hur? Motivera istället för att göra sådär. Du har problem med alla du stöter på. Inte det att du har för mycket el inom dig för att du stöter. Oh my fucking god. Kom tillbaka. Jag tycker bara att det är ett problem att ni är som ni är. Varför kan inte ni ändra er för mig? Du behöver hjälp. Hjälp. Varför inte? Är inte jag så viktig som människa? Har jag inget värde eller? Det är inte. Du som förstår han. Du som är förståelig av dig. Kontakta han och bli hans fucking bästis bror. Vet du vad? Fortsätt. Vi bröstar han bara. Vi är jobbiga. Okej, punkt slut. Är det det du vill höra? Men vad är diskussionen? Lyssna. Du vinner ingenting. Du är dräng.
Nu är du dräng just nu. Ser du? Men ni säger grabbar, makes no sense. För det här är ni. Ja, ah, men då problemet hos dig. Sen punkt. Ni motiverar inget. Jag har motiverat klart och tydligt på att felet inte ligger hos mig. Och att felet ligger hos er. Bror, om du ska sitta och ta åt dig över minsta lilla grejer jag gör, då är problemet är hos dig. För att men det är inte minsta lilla. Att jo. Du är respektlös är inte minsta lilla, det är en stor grej. Sitter och kokar på att Hassan kommer 10 minuter för sent. Sitter och kokar. Det är respektlöst, det är jättefult. Han respekterar min tid. Det skriker kärring bara. Det kallas för respekt, grabbar. Om jag kommer utanför dig klockan 10, då ska du inte komma ut 10 över 10 när jag har ringt dig 5 minuter innan och sagt bror, jag är på väg till dig. Så jag ringer dig när jag är utanför dig och säger bror, kom ut, jag är utanför dig. Ja, vad är det svåra med att du ska vara påklädd när jag ringde dig 5 minuter innan? Så när jag säger till att jag är utanför dig så ska du komma ut. Vad är problemet? Varför ska du komma 10 minuter efter? Ja, det där är fel. Ja, men du sa att det inte var fel! Nej, men jag sa det inte så stor grej att du ska sitta och säga jag har... Nej, det är så, det är stor grej. Han respekterar inte min tid. Han har ingen respekt för mig. Jag är pålita en människa som inte kan respektera mig. Bravo, bravo Josef. En människa som inte kan komma... Bravo Josef, du vann. Så jag vann diskussionen. Du vann diskussionen. Det är det viktiga, säg till alla. Säg till alla. Till alla. Till läs, bara jag kan ha något som kan vinna. Här, bror. Ta den här vinsten. Och jag vill wrap this up nu. Rap eller hiphop? I alla fall, det viktiga, jag vill bara att alla där i kommentarsfältet skriver L i lika med Musti och Hassan. Hoppas verkligen att den här twisten av video, att ni ändå tycker att det har varit kul. Det har varit roligt för oss. Det kommer komma en eller två till videos så här tills vi är friska och kan köra en ordentlig inspelning. Vi kommer göra en TikTok-reaktion. Men här vi visade lite av våra åsikter. Och våra lite seriösa sidor. Vi försökte mixa seriösa frågor med lite roligare frågor. Alltså så här, situationer personer är i. Bara för att ha lite skoj, lite mer seriöst. Hoppas ni är jättenöjda. Det är jättemånga frågor vi inte hann svara på tyvärr. Mm. Om ni verkligen gillar det här, då kan vi köra en del 2. Och sen försöka svara på dem. Exakt. Och sen be er bara skicka in mer. Vi vill också göra en Q&A. Så nästa gång vi kör en frågeställning. Var bara redo med frågor. Bara kan vi köra live? Jag bangar inte. Jag tror inte folk heller hade bangat. Q&A ja, live. Vi vill göra det här med allihopa. Och en annan grej. Vi har börjat toucha lite milestones. Till exempel 5k subscribers. På grund av er, på Gud. På grund av er. Skitfin, jättefin feedback. På Gud. Det är jättegrym feedback. Instagram, på YouTube. 1k likes på våran första video. Vi vill visa att vi uppskattar det. Vi låter inte det bara gå. Utan det betyder mycket. Ett stort tack till allihopa. Tack för att ni tittade. Om ni vill se mer av det här, ni bara kommentera i kommentarsfältet. Shout out till Sid, vår editor. Vi ses på nästa video. Likea, kommentera. Subscriba, sätt på din klockan på en gång också. Vi ses nästa gång. Peace. Salut. Det är som han har batteri på vänner, vad är det här? Värsta särbarnet, alla. Det kommer aldrig bli.